Hej och välkommen till Svenska språket. Jag heter Andreas Issa och är legitimerad lärare i svenska som andra språk. Följ mig gärna på Instagram, Facebook eller TikTok. Det här är en väldigt viktig lektion. För i den här videon kommer du att få lära dig uttryck som jag tycker att alla behöver kunna. Stanna kvar så ska jag förklara mer. Men hej! Det var inte igår. Det var inte igår är ett uttryck som speciellt svenskar använder. För när man säger det var inte igår, så betyder det samma sak som vi har inte träffats på länge. Alltså, det har tagit lång tid sedan senast vi träffades. Sen så kanske man kan prata en liten stund. Sen när det är dags att gå så kan man säga det var trevligt att råkas. För det var trevligt att råkas betyder samma sak som trevligt att träffa dig. Eller det var trevligt att träffa dig. Men då är det oplanerat. Alltså, man har inte planerat att träffas. Och exempelmeningen är ju då det var trevligt att råkas. Det är det som är uttrycket. Och när vi har träffats och sagt ja, det var trevligt att råkas, så kanske du kan fråga mig: du, förresten, vet du var närmaste bank ligger? Så kan man svara: jag är ledsen, jag vet inte. För att man säger jag är ledsen betyder inte att man är sårad eller att det har hänt något dåligt i ens liv. Utan uttrycket jag är ledsen betyder att man beklagar. Det är mer att jag är ledsen för att jag inte kan hjälpa dig. Jag vill hjälpa dig, men jag kan inte. Och då kan man säga jag är ledsen. Som i exempelmeningen: jag är ledsen, men jag kan inte hjälpa dig att flytta imorgon. Betyder ungefär: jag vill hjälpa dig, men jag kan inte hjälpa dig att flytta imorgon. Jag är ledsen. En annan exempelmening är: jag är ledsen för att jag inte kunde komma på din fest igår. Jag blev sjuk. Alltså, jag ville komma på din fest, men jag kunde inte. Varför? Jag var sjuk. Jag är ledsen. Sen kan man vara inne på att kanske göra en ny fest. För vara inne på betyder att man planerar att man ska göra något. Också att man vill göra den här saken just nu. Alltså att man planerar att man vill göra den här saken. En exempelmening är: jag är inne på att söka en utbildning. Alltså jag planerar och vill söka en utbildning. En annan exempelmening är: Sara är inne på att flytta utomlands. Alltså Sara planerar och vill flytta utomlands. Sen kan man också vara uppe. Men då betyder det inte att man är där uppe. Utan vara uppe betyder samma sak som att vara vaken. Inte sova. En exempelmening är: är barnen fortfarande uppe? De måste lägga sig nu. Är barnen fortfarande uppe betyder: är barnen fortfarande vakna? Har de inte sovit än? De måste lägga sig nu. Och lägga sig betyder då samma sak som sova. Alltså, de måste sova nu. En annan exempelmening är: vi ska vara uppe sent ikväll. Alltså, vi ska vara vakna sent ikväll.
Sen kan man också vara ute efter något. Vara ute behöver inte betyda att man är utomhus. För vara ute efter betyder att man ska, eller att man söker efter något man vill ha. Om jag är ute efter en ny tröja så betyder att jag letar, jag söker efter en ny tröja. Och en exempelmening är, jag är ute efter en ny mobil. Alltså, jag behöver en ny mobil och jag söker, jag letar efter att köpa en ny mobil. En annan exempelmening är, vi är ute efter en större lägenhet. Alltså, vår lägenhet är för liten. Så vi letar eller söker efter en större lägenhet. Alltså, vi är ute efter en större lägenhet. Om man nu ska köpa en lägenhet eller ett hus så kan det kosta skjortan. Kosta skjortan, mycket vanligt uttryck, betyder väldigt dyrt. Alltså väldigt, väldigt dyrt, inte bara dyrt. En exempelmening är, en ny bil kostar skjortan. Alltså en ny bil är väldigt dyr. En annan exempelmening är, det kostar skjortan att gå till tandläkaren. Alltså det är jättedyrt att laga sina tänder hos tandläkaren. Det kostar skjortan. Jag hoppas att ni får kläm på det som jag pratar om. Att ni får kläm på svenska uttryck. Få kläm på något betyder att förstå något som tar lite tid att förstå. Om jag säger ett ord till dig så räcker det med att du säger, ja men jag förstår. Du kan inte säga, ja jag har fått kläm på det ordet. Utan få kläm på något är att man ska förstå något som tar lite längre tid att förstå. Man kan alltså inte förstå det direkt. En exempelmening är, jag har fått kläm på hur det här fungerar nu. Alltså, jag förstår hur det här fungerar nu. Och det kan vara precis vad som helst. Så länge det tar lite tid att förstå det. En annan exempelmening är, nu har jag fått kläm på hur man kör bil. Det tar ju tid att lära sig hur man kör bil. Nu har jag förstått hur det fungerar. Nu har jag fått kläm på det här. Nu kan jag köra bil. Det är viktigt att man har fått kläm på hur man kör bil. Alltså att man förstår hur man kör bil. Annars kan man råka illa ut. Som betyder att man skadar sig eller får problem. Men om jag ramlar och skadar mig så kan jag inte säga att jag råkade illa ut. Utan det är oftast när någon annan har skadat mig. Eller att någon annan har gjort så att jag har fått problem. Som i exempelmeningen. Man kan råka illa ut om man dricker för mycket alkohol. Alltså, man kan hamna i problem eller skada sig om man dricker för mycket alkohol. En annan exempelmening är, var försiktiga så att ni inte råkar illa ut när ni reser. Alltså var försiktiga så att ni inte skadas, alltså att någon annan skadar er eller att någon gör så att ni får problem när ni reser. Om jag frågar dig, vill du ha mer kaffe? Så kan du svara så här, om du inte vill ha mer. Det är bra tack. För det är bra tack betyder, jag vill inte ha mer. Men det är ett väldigt fint och respektfullt sätt att säga nej på. Så jag tycker verkligen att du ska använda det här uttrycket. Om du vill säga nej till något. Att du inte vill ha mer eller att du inte vill ha. Som i exempel meningen, varsågod,
ta en kaka. Du vill inte ha en kaka. Så du säger, det är bra tack. Man kan fortsätta med att säga, det är bra tack, jag är mätt. Eller, det är bra tack, jag kan ta en sen kanske. Men, om du istället vill ha te till exempel, så kan den andra personen säga, ett ögonblick, jag ska hämta te till dig. För ett ögonblick betyder en mycket kort stund. Det går snabbt att göra något. Som exempelmeningen. Jag kommer om ett ögonblick. Alltså, jag kommer väldigt snart. Man kan också säga så här. Ett ögonblick bara. Jag ska bara avsluta mitt telefonsamtal. Alltså, vänta lite. Det här kommer gå fort. Jag ska bara avsluta mitt telefonsamtal. Och sen kan jag till exempel prata med dig. Eller hjälpa dig. Och då repeterar vi alla uttryck som du har fått lära dig idag. Det var inte igår. Betyder det var länge sedan vi träffades. Trevligt att råkas betyder trevligt att träffa dig. Men att vi har träffats har varit oplanerat. Jag är ledsen betyder att man beklagar. Vara inne på betyder planera att man ska göra något. Vara uppe betyder vara vaken. Vara ute efter betyder söka efter något man vill ha. Kostar skjortan betyder väldigt dyrt. Få kläm på något betyder förstå något som tar tid att förstå. Råka illa ut betyder skada sig eller få problem. Men det är någon annan som har gjort att du har skadat dig eller fått problem. Det är bra tack är ett väldigt fint sätt att säga jag vill inte ha mer. Ett ögonblick betyder en mycket kort stund. Tack för att du har lyssnat på den här videon. Glöm inte att träna på de här uttrycken. Träna gärna flera gånger. Ta ett kort på orden. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Gilla videon. Kommentera. Och så ses vi nästa gång. Det var trevligt att råkas. Ha det bra. Hej.